3332 att säga vilka koordinater har punkten B omlutningen för linjen genom A och B är 5. Så ska vi titta på B där här nu då. Punkten på den är X och Y som ni vet redan. Men vi har X-värde. Y, den hör till den här. Så har jag X och Y till 2. Jag hoppas att ni hänger med i den här. Om jag har den punkten, X-värde, min Y-värde måste vara X och Y till 2, därför den hör till den här grafen. Så om jag har K-värde, det är den, bara den som vi har. Jag har Y sub 2, så drar jag Y sub 1, dividerat med X sub 2, så drar jag med X sub 2. Och K-värde står här för linjen genom A och B är 5. Så lutningen är 5, det vet vi. Y sub 2 kan vi använda. X och Y till 2. Så drar jag med Y sub 1, det är 1, dividerat med X sub 2, då har vi X. Dividerar, jag sätter det här med, nej här är X sub 1, förlåt. X sub 1 är 1. Så om vi multiplicerar både led med X sub 3 med 1. Multiplicerar med X sub 3 med 1. Så har vi 5. X sub 3 med 5 är lika med X upp till 2. Så tar det här med. Förenklar vi negativ 5x addar med 5, negativ 5x addar med 5, så har vi 0 här nu då. Har vi x upphöjt till 2, så drar vi 5x addar med 4. Jag kan se att jag kan använda kan inte använda, tyvärr. Okej, men pick your formula kan vi använda. X är lika med negativ 5, vi där med 2, negativ 5 där också, plus minus roten ur. Vi har negativ 5 genom 2 i kvadrat. Där är subtra här med 4. Så har vi x är lika med. Den här är, vad blir det? 5 halv eller 2,5 om ni vill. Roten ur. 2,5 upphöjt till 2. Jag kan använda 25. Fjärdedelar. Subtra här med 4. Om jag förlänger det med 4. Förlänger med 4. Så har jag 25 minus 16. Är 9. 9 fjärdedelar. Så har jag. Vad har jag gjort här nu? Det var tokigt. Blev det 5 halv där. Så har jag 5 halv. Och därmed så drar jag med 3 halv. Så min x sub 1 är lika med 8 dividerat med 2. Så 5. Och därmed 3 genom 2 så har jag 4. Den andra har jag 5 sub 3 med 3. X sub 1, X sub 2 då. Genom 2, det är 1. Och när vi tittar på värde här nu ser ni att vi pratar om mer än 1. Så vi tar den här värde. Det vill säga den här är 4 och den här är 16. Så koordinaten på den här är 4 och 16.